Idag har vi varit ute och elfiskat. Vi har tränat metoden, kan vi säga, för att göra en beståndsinventering av öring just i det här fallet. Det är sinnessjukt kul. Det är liksom som lite när man är liten och går och jagar i fatt allt möjligt små grejer man kan hitta. Så det är fantastiskt kul där. Man har en lång pinne, kan man säga, som det sitter en anod på. Sen har man motpol som ligger i vattnet. Sen går man framåt mot strömmen och sveper den där pinnen. Och på så sätt så får man spänning genom vattnet som paralyserar fisken, som man sen fångar med en håv. Efter man har fiskat färdigt den sträckan som man vill, då kan man liksom göra en beräkning och skatta populationen för just den bäcken eller vattendraget som man går i. Och på så sätt få en bild av hur den populationen ser ut, kan man säga.